Hej hej. Det är Emma. Hallå. Vi sitter i stugan här och äter risen. Jag har fiskat lite och solat. Jag har sovit på båten. Haft det mysigt. Och jag ska hem snart, tror jag. Skulle egentligen vilja sova här, men på våra arbetare som vi är så jobbar vi ju de första veckorna. Så. Ja. Jag har som där i tänderna. Risen i tänderna. Jag tog den med öppen mun, känner jag. Men nu får det så bra. Här har vi. Puss, puss. Hallå. Hejdå.